Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om ekonomins historia. Det här är del 5. En ny syn på ekonomi växer fram. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildar SO-lärare. I den här föreläsningen så kommer jag att fokusera på vad som hände efter börskraschen 1929. Vi kommer sedan också titta lite grann på den ekonomiska utvecklingen i världen, framförallt under 1900-talet. Vi kommer också att gå in på nya teorier som exempelvis keynesianism och vad det innebär. Så om du vill veta mer om de sakerna, då har du kommit rätt. Och jag kommer som vanligt att avsluta den här föreläsningen med mina källor. Men låt oss börja med vad som hände efter börskraschen 1929. Ja, den blev ju väldigt problematisk. Tusentals banker och företag gick i konkurs, inte bara i USA utan även i Europa. Det ledde också till att fascismen och nazismen blev starka och stora, vilket sen också skulle bidra till då andra världskriget och de hemska och katastrofala följder som det fick. Men redan efter börskraschen var det många politiker och ekonomer som insåg hur farlig ändå en sån här krasch och depression var. Därför så började de försöka komma på alternativa lösningar. Och en sån lösning var keynesianism, som är en teori inom nationalekonomi som lanserades år 1936 av den brittiska ekonomen John Maynard Keynes. Och den teorin fokuserar på hur en regering kan dämpa konjunktursvängningar genom att styra efterfrågan med finanspolitiska verktyg. Det vill säga kort och gott hur staten kan försöka kontrollera marknaden. Och man tog bland annat då inspiration av exempelvis det här som vi diskuterade i tidigare föreläsning, The New Deal. Det vill säga att staten drog på sig väldigt stora lån för att på så sätt få igång sysselsättningen igen. John Maynard Keynes ansåg att det på så sätt man bör göra för att kunna få bort ekonomiska bubblor och på så sätt undvika en krasch. Om arbetslösheten är för låg, ja men då kanske staten kan på så sätt starta olika typer av projekt för att få människor i arbete. Medan om det går bra så kan man istället kanske spara pengar eller använda pengar för att investera på annat håll för att på så sätt minska riskerna. John Maynard Keynes förespråkade att staten tog en mycket mer aktiv roll. Marknaden ska inte vara fri. Marknaden ska vara kontrollerad. Så staten måste på så sätt ha kontroll över ekonomin för att kunna styra den i så kallad rätt riktning. Men för att kunna göra det här fullt ut så vill man också ha tillgång till alla de ekonomiska verktyg som finns. Ett problem då för de som förespråkade keynesianism var att många valutor skyddades av silver- och guldhalten i mynten. Det vill säga att valutan på så sätt var sammankopplad med ädelmetaller. Därför så började många länder under 1900-talet att minska silver- och guldhalten i mynten för att på så sätt få bättre kontroll över ekonomin. Problemet blir bara det att när du tar bort guld- och silverhalten i mynten och istället ersätter det med koppar, nickel och krom, alltså metaller med väldigt lågt värde, så får hela det ekonomiska systemet en boost, men det blir då också lättare för ekonomiska krascher att uppstå. Ja, det blir lättare att styra och kontrollera valutan och den här riktningen, men om det blir ekonomiska problem, då kommer det drabba samhället ännu hårdare. Därför att det finns ingenting som skyddar valutan. Annars fungerar guld och silver som en sorts skydd. Det vill säga att valutan kan inte hoppa för mycket högt eller för lågt i värde. Därför att silver och guld har alltid ett fast värde. Men det tog man nu bort. Och keynesianism är en teori som är väldigt populär än idag. Framförallt av det man kallar för vänsterpartier. Därför att de anser ju generellt att staten ska ta ett större ansvar för att ekonomin ska gå till rätt håll. För att resursfördelningen ska ske mer rättvist och så vidare.
Styrkor med keynesianism är att det kan leda till mindre klasskillnader. Inte nödvändigtvis, men det kan göra det. I och med att staten kan fördela resurserna mer rättvist genom saker som beskattning och tullar och så vidare. Och på så sätt så kan staten skydda samhällets svagaste grupper bättre om man vill. Genom att man lägger då mer resurser på saker som välfärd och bidrag. Det kan också leda till en mindre miljöförstöring i och med att man kan då beskatta de länder som släpper ut mer. Och man kan också lägga mer resurser på att minska miljöförstöring om man nu vill. Så det är inte någonting som måste ske, men man har möjlighet att göra det då. Om ni förstår hur jag menar. Det är också mindre sannolikhet för ekonomiska bubblor, då staten själv kan gå in och stoppa flödet av tillgångar till vissa sektorer genom användningen av skatter, ränta med mera. Men det kan fortfarande uppstå bubblor även fast man har den här teorin som grund och använder sig av den. Det är bara lättare att stoppa de här sakerna eller minska dem. Svagheter med keynesianism är att de rika i samhället kan ju känna sig såklart orättvist behandlade. För om man beskattar dem väldigt hårt, ja då får ju de mindre av de ekonomiska resurserna som de kanske anser att de har rätt till. Det här kan leda till att fler personer då väljer att flytta sina pengar utomlands till saker som skatteparadis och så vidare. Och då kan ju det leda till en väldigt ekonomisk negativ spiral. Därför att om rika personer och företag flyttar pengarna utomlands, då hamnar de inte i det man kallar för det ekonomiska kretsloppet. Och då kommer det leda till att människor helt enkelt får mindre pengar. Vilket kan resultera då i arbetslöshet. Och på så sätt så kan konsekvenserna bli väldigt brutala. Och även om man höjer skatterna och man kan få mer pengar till välfärden och minska miljöförstöring och jada jada, så kan det ju även leda till att företag går allt sämre ekonomiskt eller till och med går i konkurs eller väljer att lämna landet. Och alla de här sakerna är ju återigen dåliga för samhället ekonomiskt. För om företag går i konkurs, ja då får samhället in mindre pengar. Om företag väljer att lämna landet, ja då får samhället in mindre pengar. Så man måste vara medveten om vilka styrkor keynesianism har, men också vilka svagheter. Mellan 1939 till 1945 så drabbades Europa och världen av det så kallade andra världskriget. Totalt så dödades minst 50 miljoner människor, såväl soldater som civila. Det var ett väldigt blodigt krig. Och många diktaturer under andra världskriget använde sig till del av keynesianism. Exempelvis Benito Mussolini och Adolf Hitler, därför att de ansåg ju då att de kan använda keynesianism för att på så sätt styra landet i rätt riktning. Vissa tog det dock ännu längre och införde det man kallar för planekonomi. Det vill säga att staten tar kontroll över hela ekonomin. Och det är väldigt vanligt då inom kommunism. Vi har Josef Stalin, Sovjetunionen, Mao Zedong, Kina, Kim Il-sung, Nordkorea. Så keynesianism och planekonomi hänger ihop. Skillnaden är att i planekonomi, där tar staten kontroll över allt. Staten sätter priserna, staten sätter lönerna. Staten försöker kontrollera alla resurser i samhället. I keynesianism så har staten en mer aktiv roll, men den är begränsad. Så det är det som skiljer keynesianism från planekonomi. Och Ryssland som sen blev Sovjetunionen, de skulle som sagt köra på planekonomi. Hur det slutade kommer ni få reda på alldeles strax. För att behålla sin position som världens ekonomiska centrum vid den här tidpunkten, vilket var då USA, så försökte man skapa en sorts ekonomisk stabilitet i världen. Därför att i och med att många länder nu börjar begränsa mängden guld och silver i valutan, så förstod många ekonomer att det där kunde få ganska katastrofala följder om det blev liksom någon form av stor ekonomisk krasch som 1929. Därför så fick USA i princip alla deras allierade att anta det så kallade Bretton Woods-systemet. Det vill säga att alla länders valutor skulle kunna gå att växla mot dollar till en fast kurs. Och att dollarn sen skulle ha ett visst värde i guld. Så även om det inte fanns guld
alltså, och silver i mynten, att man började plocka bort det, så gick det fortfarande att växla valutan mot ett visst värde i guld. Och det här gjorde systemet ändå väldigt stabilt. Det minskade risken för stora krascher. Och det här ledde också till att ekonomin stabiliserades, handeln började ta fart igen. Och ja, USA var världens, alltså totalt dominerade stormakt med Sovjetunionen som tvåa. För även om Sovjet började liksom konkurrera med USA efter andra världskriget så låg de långt, långt ifrån. De hade inte alls samma industriella kapacitet som USA. Så på så sätt så var det ett ganska orättvist lopp. Men ja, vissa länder hade en väldigt rejäl och stark ekonomisk utveckling. De länderna som hade bäst ekonomisk utveckling var Sverige och Japan, men av helt skilda anledningar. Japan därför att man fick jättestora lån efter andra världskriget för att bygga upp landet igen. Man kunde då satsa på ny teknik, vilket visade sig vara skitsmart därför att då kunde man sen sälja saker som TV-apparater, kameror och så vidare. Ni vet, företag som typ Sony. Så man hade aldrig lyckats utan USAs hjälp. Och USA gav bara så mycket pengar därför att man ville ha någon allierad mot det nya kommunistiska Kina och Mao Zedong. Sverige däremot, vi gick jättebra efter andra världskriget därför att vi hade stått utanför kriget mer eller mindre. Vår industri var intakt och vi kunde därför hjälpa Europa att bygga upp, alltså igen. Så mellan åren 1945 till 1970, då har Sverige det man kallar för Sveriges guldår. Då BNP steg med nästan 10% varje år. Vilket var jättebra. För vår del alltså. Vi har också efter andra världskriget en ny stor global organisation som heter FN. Nationernas förbund var dess motsvarighet innan, men FN har ännu större befogenheter och ännu mer makt. Man börjar då inte bara fokusera på det här med att förhindra ett tredje världskrig, utan även på saker som mänskliga rättigheter. Kopplat till FN så har vi även Världsbanken och World Trade Organization. World Trade Organization arbetar för en friare marknad och friare handel. Alltså man bygger väldigt mycket på det vi har diskuterat tidigare. Det här med marknadsliberalism och den liberala modellen. Och man har haft ett väldigt stort inflytande på världsekonomin. WTO har plockat bort jättemånga tullar över hela världen och på så sätt underlättat handeln. Det här har dock gynnat vissa mer positivt än andra. Och vissa har till och med drabbats väldigt negativt. Vi kommer diskutera det senare. Världsbanken skapades efter andra världskriget för att framförallt hjälpa Europa att återuppbyggas med hjälp av lån. Men också för att få allierade mot det kommunistiska Kina och Ryssland. För man såg det som ett starkt och stort hot. Idag så hjälper man fattiga länder. Jag har en föreläsning även om det, så kika jättegärna på den. Därför att personligen skulle jag argumentera för att man kanske inte har hjälpt så många som man tycker att man har hjälpt. Men man jobbar efter den liberala modellen. Det vill säga det att när man ger lån till länder så tar man bort tullar för dem, man får dem att privatisera olika saker och så vidare. Det vill säga att marknaden och handeln ska vara så fri som möjligt. Men ibland så har det fått bra konsekvenser och ibland så har det fått ganska negativa konsekvenser. Olika i olika länder. Efter andra världskriget så kan vi också se att allt fler länder börjar kräva självständighet och mer friheter. Det här ledde till att stormakter som Storbritannien till slut blev tvingade att helt enkelt överge kontrollen över vissa områden. Och ni kan se här vilka områden som blev fria efter andra världskriget. Ni ser en jättestor del av Afrika, men även en viss del av exempelvis Asien. Men andra världskriget och det som hände efter andra världskriget skapade också en ny konflikt. Det så kallade kalla kriget mellan då USA å ena sidan och Sovjetunionen å andra sidan. Därför att vi saker som Potsdamkonferensen 1945 och Jaltakonferensen så ledde det till att Sovjetunionen fick kontroll över jättestora områden. Estland, Lettland, Litauen, Vitryssland, Ukraina. Men man fick även bestämma vilka som skulle ställa upp i valen i östra Tyskland, Polen, Tjeckoslovakien, Ungern, Rumänien, Jugoslavien, Bulgarien. Men mera.
Det här ledde till att i princip östra Europa hamnade under Sovjets kontroll. Och det fick USA att bli väldigt rädda. Det var därför som de skickade in så mycket pengar till olika länder, för att man behövde allierade om det skulle uppstå en militär konflikt med Sovjetunionen. Men kalla kriget var alltså inte bara en kamp om att ha allierade, utan det var även en militär kamp, vem som hade flest soldater, flest pansarvagnar och framförallt sen kärnvapen. Ekonomisk kamp och makt, vem som skulle dominera och styra världshandeln och ha kontroll över världens resurser. Men också politisk kamp. Skulle frihandel och liberal demokrati styra, eller skulle kommunism och planekonomi styra? Och ja, Kina, de hoppade in på Sovjets sida i och med att Mao Zedong hade tagit kontroll där. Men ja, miljontals människor dog till följd av kommunisternas omvandling av samhället, både i Sovjet och i Kina. Det är för att när man tog beslag på rika människors mark och så vidare och skulle försöka fördela den mer rättvist, då kunde det där leda till kaos, till korruption med mera. Så både i Sovjet och i Kina dog alltså jättemånga människor. Man räknar med att Mao Zedong dödat mellan typ 30-60 miljoner människor, vilket är betydligt fler än Adolf Hitler. Det är den diktator i världen som orsakat mest att dödande, helt enkelt. Pengar var som sagt dock jätteviktigt för att få kontroll över världen. USA använde det för att få allierade. Man använde det också för att skuldsätta fattiga länder för att få kontroll över deras naturresurser. Det här pratar en person som heter John Perkins om i en bok som heter Economic Hitmans. Att han under exempelvis organisationer som CIA åkte till olika länder i Afrika, Mellanöstern, Sydamerika och Asien. Med jobbet att försöka skuldsätta fattiga länder för att på så sätt få tillgång till deras naturresurser och ha dem sen som en sorts allierad mot kommunistiska Sovjet eller Kina. Och de människor som inte ställde upp på det här, olika presidenter, statschefer, ja, de blev mördade. Man arrangerade statskupper som den i Iran på 70-talet och så vidare. USA var extremt aktiv i att helt enkelt lägga beslag på världen och ha kontroll över världen. För det är mycket smartare att ha ekonomisk kontroll över ett område, för det syns inte på kartan oftast, än att faktiskt ha som kolonier tidigare. Det är också under 50- och 60-talet som ett helt nytt sätt att se på ekonomin utvecklas. Det kallas för monetarism. Och det går ut på att, vad ska man säga, staten inte ska lägga sig i ekonomin. Och utvecklades av framförallt en ekonom som heter Milton Friedman. Så att trycka mer pengar, att kontrollera priser och så vidare, det här keynesianismen som vi har diskuterat tidigare, det tyckte Friedman var jättefarligt och jätteproblematiskt. Han ansåg att det absolut bästa det var att låta marknaden och ekonomin vara fri. Och det är det här synsättet på ekonomin som är väldigt dominerande bland högerpartier idag. Så högerpartier idag, de är oftast, alltså, vad ska man säga, för monetarism, för det här, den liberala ekonomiska modellen, marknadsekonomi. Medan vänsterpartier istället lutar ofta åt keynesianism. Att staten ska ta en större och mer aktiv roll i ekonomin och få samhället i rätt riktning. En som använde den här nya monetarismen väldigt aktivt var en politiker i Storbritannien som heter Margaret Thatcher. Och hon använde den för att bekämpa inflationen i Storbritannien som var väldigt stark. Hon ska då ner rejält på statens utgifter och på så sätt så fick hon också ner inflationen. Problemet blev att arbetslösheten ökade. Och det här ledde till att hon slutligen blev väldigt impopulär och att hon faktiskt till slut förlorade makten. Men hon behöll den väldigt länge. En till sak som är jätteviktig när man pratar om ekonomins historia under 1900-talet, det är Bretton Woods-systemet kollaps. Du vet, det systemet som vi pratade om tidigare som USA införde för att få mer stabilitet på marknaden i världen. 1971 så anser man att man inte längre kan upprätthålla Bretton Woods-systemet eller den så kallade guldmyntfoten, det vill säga att en dollar gick att växla in mot guld.
Därför att man hade fått så stora problem därför att länder började trycka upp allt större volymer pengar. Och det här ledde till att vissa länder helt enkelt fortsatte då att byta mot den här fasta kursen i dollar för att på så sätt tjäna på det ekonomiskt. För att USA skulle försöka behålla makten så var man tvungen att sälja en jättestor andel av deras guldtillgångar. Men till slut ansåg man att det där kommer liksom inte kunna fortsätta, för till slut så kommer guldet ta slut och USA kommer bli ruinerat. Därför valde man slutligen att överge Bretton Woods-systemet. Och sen dess så kan man inte växla pengar mot guld. Så i dagsläget har vi det man kallar för fiat-pengar. Det vill säga pengar är bara värda det vi anser att de är värda. Men det är ett mycket mer osäkert system, därför att nu skyddas vi inte av Bretton Woods-systemet längre. Att man kan växla liksom alla valutor mot dollar som har ett fast värde guld. Vi skyddas inte av guld- och silvermängden i pengarna, därför att det är i princip inga länder idag som har guld eller silver i deras mynt. Så på så sätt så är vi mycket mer utsatta för ekonomiska kriser och ekonomiska bubblor. Det är för att vi har plockat bort liksom skyddsspärrarna. Därför kom också exempelvis oljekrisen på 70-talet. Eller ja, två stora oljekriser. Orsakade bland annat av militära konflikter i Mellanöstern. Men också därför att länder började trycka upp pengar. Och man hade inte längre någon form av skydd på grund av saker som Bretton Woods-systemets kollaps. Eller att man hade plockat bort guld- och silverhalten i pengarna. Det här ledde till att många länders ekonomier gick allt sämre. Arbetslösheten steg och det ledde till att många länder då började privatisera en allt större del av den statliga verksamheten som man tidigare hade haft kontroll på för att på så sätt få in lite snabba pengar och försöka få in en positiv ekonomisk spiral och utveckling. Det här skapade då en hel del andra problem, det vill säga att sen 70-talet så har köpkraften bara minskat. Det vill säga att även om vi har mer pengar, alltså i lön och så vidare än man hade förr i tiden, så kan vi inte köpa lika mycket för pengarna som man kunde köpa då. Det har också lett till att lönerna på så sätt har liksom stannat av. Allt större del av samhället har blivit privatiserat sedan 1970-talet. Även här i länder som Sverige. Sovjetunionen kunde till slut inte längre tävla med USA. Anledningarna bakom det här är jättemånga, men framförallt rymdkapplöpningen, att den hade kostat för mycket pengar. Spionaget hade blivit avslöjat, vilket hade varit en av deras absolut starkaste grejer. Kärnvapen hade kostat jättemycket, man hade ju tusentals kärnvapen bara för att ha mer liksom än i det här fallet då USA. Alla de här sakerna hade kostat så mycket pengar och det ledde till att Sovjetunionen mer eller mindre blev ruinerad. Så när väl det blir uppror och så vidare i östra Europa, då väljer Gorbachev, som ni ser på bilden här, att liksom kasta in handduken. Berlinmuren rivs 1989. 1991, då blir Sovjetunionen Ryssland igen. Här ser ni också den ekonomiska utvecklingen under Sovjetunionens styre. Och ni ser att man ändå utvecklades i positiv riktning så. Men inte alls på samma sätt som USA. Därför att de låg före från början. Ni ser att graferna ser ändå ganska lika ut. Men ni ser att Sovjet startar, eller Ryssland startar liksom på 800. USA startar på 3200. Så man kunde aldrig konkurrera med USA på det sättet. Man låg alltid efter. Och ni ser efter att Sovjetunionen kollapsar. Det vill säga 91. Då ser ni att kursen bara gick ner hur mycket som helst. Och det skulle dröja till Vladimir Putin kom till makten tills man skulle börja rätta upp den här spiralen igen. Mot slutet av 90-talet, förutom att Sovjetunionen kollapsar och vi kan se att marknaden på så sätt har segrat, så kan vi även se stora nya teknologiska framsteg. Vi hade ju redan åkt upp till månen. Vi hade nu bättre tv-apparater och så vidare än tidigare, bättre radios. Men nu kommer även datorerna i stor skala. Den första datorn uppfanns av Alan Turing under andra världskriget. Men nu börjar persondatorerna att komma in. Och det skapar helt nya förutsättningar.
Alltså många insåg redan då att IT var liksom framtiden. Och många bolag som Microsoft, Dell, IBM, Apple, de såg aktiekurserna bara liksom stiga till skyn. Människor som var tidiga med att komma på program, nya datorer och så vidare, de kunde tjäna gigantiska summor pengar. Idag så är Bill Gates som skapade Microsoft världens näst rikaste person. Den rikaste Jeff Bezos, Amazon, handel online. Så världen höll definitivt på att förändras. Och att datorer har blivit en stor del av varje människors vardag, det är någonting som vi vet. Så jag hoppas ändå nu under den här föreläsningens gång att ni har liksom lärt er mer om den ekonomiska utvecklingen i världen under 90-talet. Eller 90-talet, 1900-talet. Men även 90-talet, 1990. Men ja, det var också problem när det gäller datorer och det här med att kurserna rusade lite väl snabbt. Det ledde 1995 till den så kallade IT-bubblan. Att massor av IT-företag ändå hade blivit för högt värderade, vilket ledde till att den här bubblan till slut sprack. Vilket ledde till att massvis med företag antingen gick i konkurs eller fick se deras värde sjunka. Alltså bolag som Apple och Microsoft, de överlevde ju det här. Men det blev liksom en ganska stor ekonomisk kris. Men är det så att ni nu undrar över någonting gällande den ekonomiska utvecklingen som jag pratat om, skriv jättegärna en kommentar och skicka jättegärna ett mail till mig. Så lovar jag att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Och jag rekommenderar er också att titta på min nästa föreläsning, därför att där kommer jag gå igenom hur det ser ut ekonomiskt i världen idag. Mellan fattiga och rika människor, mellan fattiga och rika länder. Vad är det som har gjort att Europa och USA blivit rikt medan Afrika blivit fattigt? Varför Asien har lyckats ta sig upp ur ekonomisk fattigdom, eller i alla fall håller på. Och hur man kan se olika på hur länder ska göra för att bli starkare ekonomiskt. Vi kommer titta då på hur liberala ekonomer anser att man bör göra, men också hur keynesiska ekonomer anser att man bör göra. Och på så sätt så hoppas jag att ni får en mycket bredare syn på ekonomi och hur världens ekonomiska utveckling faktiskt ser ut. De källor jag använder för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat litteratur som History of World Societies av John P. McKay, World History New Perspective av Clyde Ponting, Perspektiv på historien av Lars Hans och Göran Nyström, SO Historia ämnesbok av Elisabeth Imansson, Robert Sandberg och Mattias Turay, Arne Bigsten, Utvecklingens ekonomi och politik, Claes Berg, Global ekonomi, en introduktion till samhällsekonomi och politisk ekonomi, Göran Kolste, Globalisering och rättvisa, Överlevnad för samhället och människor av Oscar Brandt, Wikipedia keynesianismen, Wikipedia monetarismen och också History of Ideas Capitalism. Men jag hoppas som sagt att ni har lärt er någonting nytt. Ha det gott så länge, hörni. Hej!